Hej! Idag är det söndag och idag blir det två videos som jag kommer att göra. Vi kommer att göra en video till, jag och Henning, under eftermiddagen. Men jag fick ett ord nu som jag ville ge er innan dess. Och det handlar om vad du är slav under. Det kan du ju fundera på. Vad är du slav under? Förutom att du lever i ett slavsamhälle som är genomkorrumperat. Och som blir mer korrumperat för varje dag. Så kanske du också är slav under något begär du har. Någon alkohol, någon drog, pornografi, spel, you name it. Någonting som upptar ditt sinne och som får dig hela tiden att gå tillbaka till ett beteende som du känner inom dig inte är rätt, men som du ändå gör. Det är detta som är synd. Syndfullt beteende. Och det är så Satan jobbar med oss. Han arbetar med våra sinnen för att få oss att synda. Han vill inget hellre. Det är alltså väldigt lätt att bli korrumperad. Även som kristen är det lätt att bli korrumperad. Och dagens lilla tema då får bli korruption. För det jag och Henning kommer att prata om i eftermiddag handlar också om korruption. Men då på ett samhälleligt plan i Sverige. Jag återgår till andra Petrusbrevet igen som ram för det jag kommer att prata om idag, och det är det här med falska lärare. Jag har tidigare pratat om falska lärare. Människor som vänder bort ifrån sanningen som de har mött och som de har sett och väljer sedan att gå tillbaka till slaveri under lögner och synder. Och andra Petrusbrevet 2:19, då skriver Petrus så här: det lovar dem frihet, men är själva slavar under fördärvet. För det man besegras av, är man slav under. Jag tycker det är väldigt klokt det där. Det man besegras av, är man slav under. I detta fall så pratar han om falska lärare som spred falska läror. Och han beklagade då att det finns, de här falska lärarna kände kanske i Gud en gång. Men vände sig sen bort ifrån honom. Och det är faktiskt som så att ha sanningen och veta sanningen. Men att återigen börja följa det onda. Det är så lågt som man kan sjunka i livet. Då har man sett ljuset men väljer självvalt att gå tillbaka till mörkret. Och det är det Satan vill att vi ska göra. Det är därför han frestar oss hela tiden. Den frihet som de här falska lärarna då lovade var friheten att leva som man ville. Och det är lite grann så här som är då samhället idag, framförallt i Sverige. Lev som du vill, var som du vill. Det är helt okej att vara transa, hetero, ja du vet, så moraliskt depraverat så det är inte sant. Lev som du vill. Du har makten över ditt eget liv. Det är slagordet i det korrumperade och fallna samhället som vi lever i idag. Lev som du vill. Och även i New Age. Det är du som har styrkan inom dig. Det är du som kan förändra världen genom ditt sinne. Sånt här mambo jambo hör man. Och det här löftet att leva frihet, ha friheten att leva som man vill, är ju ett rent tomt löfte. Och de falska lärarna var inte fria. Istället så var de slavar av korruption. Precis som nästan alla i svenska samhället är idag. Alla är slavar av korruption. Och för mig som ser det här med andliga ögon, med andra ögon än vad världens människor kan se, betrakta samhället idag på, så blir det här så uppenbart. Samhället är genomkorrumperat och det kommer ni att få höra om i eftermiddag när Henning och jag pratar om detta. Åter till de här falska lärarna då, som Petrus skriver om. De hade ju fått smaka på den frihet som finns i Kristus. När man tar emot Jesus Kristus som sin frälsare så är man fri att följa Jesus. Man är fri att följa, man blir slav under honom. Fast slav under på ett positivt sätt. Man har själv valt detta slaveri. Man har valt att följa Jesus.
Och då är man fri från krav på lagens krav och andra krav. Kristus har ju bara en lag, och det är ju då lagen om kärlek. Du ska älska Gud så mer än något annat, och även din nästa, som ni känner till. Och vad de falska lärarna gjorde då var att pervertera hela relationen med Jesus Kristus genom att kasta Kristus lag för kärlek åt sidan i frihetens namn. Du är fri, gör vad du vill. Bara för att återigen då bli förslavade. Varför gjorde de det? Ja, därför att människor är slavar för vad som behärskar dem. Många tror då att frihet innebär att göra vad man vill. Men ingen är någon gång fri i den meningen. Friheten från Kristus som man får när man själv med egen vilja väljer att följa honom ger frihet från synd. Har man inte tagit emot Jesus Kristus som sin frälsare, då är man slav under synden. Och kommer att förbli slav under synden. Men friheten då att följa Kristus ger bara friheten från synd. Och det är inte så mycket bara i och för sig. Men den ger inte friheten att göra vad vi vill. Frihet från regler, strukturer eller lydnad leder till ett beroende och att man blir upptagen av de njutningar som den här friheten erbjuder då, vilket gör att man leds in på syndens väg igen. Och då kan man snabbt återigen då bli förslavad. Det kan vara alkohol till exempel. Tänk er en nykter alkoholist som har lyckats sluta med alkohol och sen tar ett glas vin och sen är man tillbaka. Då är man återigen förslavad. Ungefär samma analogi. Om människor då vägrar att följa Gud eller följa Jesus Kristus som sin Herre, är deras enda alternativ som finns kvar för dem i världen, eftersom de är då slavar under synden, att följa sina egna syndiga önskningar och bli förslavade till det som deras kroppar vill ha. Jag har själv varit där, jag vet vad jag pratar om. Det är bara så att det är bara Kristus enbart som kan leverera sann frihet. För då måste man överlämna sitt liv till Kristus. Då blir man befriad från slaveri under synd. För då har man själv gjort valet att följa Jesus. Då får man den här friden, den övernaturliga friden. Man får sina synder förlåtna, man får evigt liv. Och man blir medborgare i the kingdom of God. Jesus talar ju då om frihet, sann frihet till de falska lärarna på sin tid när han gick här inkarnerad på jorden. Han sa till judarna som trodde på honom: om du håller min lära är du verkligen min lärjunge. Då kommer du veta sanningen och sanningen kommer att befria dig. Jag kan läsa en bibelvers jag pratar om här. Johannes evangeliet 8:31-36. Jesus sa det till de judar som hade kommit att tro på honom: om ni förblir i mitt ord är ni verkligen mina lärjungar. Ni ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. De svarade honom: vi är Abrahams barn och har aldrig varit slavar under någon. Hur kan du säga att vi ska bli fria? Jesus svarade: jag säger er sanningen. Var och en som ägnar sig åt synd är syndens slav. Slaven är inte kvar i huset för alltid, men sonen är kvar för alltid. Om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria. Och det är faktiskt så, om nu sonen friköper dig från slaveri under synden, så kommer du verkligen att vara fri. Då vill du inte gå tillbaka till ditt eget kött och följa dina egna impulser och tankar som dyker upp i skallen på dig, ditplanterade av Satans demoner för att leda dig mot undergång och förstörelse.
Nej, du vill inte. Du står emot. För du har kraften inom dig. Du har Guds ande inom dig. Det är då ditt liv kan bli förändrat, syster och broder. Och ni som inte har tagit emot Jesus än. Det är då ni kan få förändring. Från den här hopplösheten ni känner. När ni tittar i tidningarna. När ni tittar på nyheterna. När ni tittar vad som händer i samhället. Hopplöshet, ångest, oro. Ni behöver inte ha det här. Jag lovar er. Romarbrevet 6:16. Vet ni inte att om ni ställer er som slavar under någon och lyder honom, då är ni hans slavar. Och det är honom ni lyder. Antingen synden, vilket leder till död, eller lydnaden, vilket leder till rättfärdighet. Det är det val vi alla har som människor. Antingen så väljer vi att vi fortsätter att leva som slavar under synden, och då är det enda som vi har att se fram emot är evig död. Eller så vänder vi vägen mot rättfärdighet, mot evigt liv i himlen. Det är ett val som alla måste göra. Jag har tidigare pratat om att vi troende är ju då den helige andes tempel. Den helige ande bor i oss. Vår ande är förenad med Guds ande. Och vi är återfödda som en ny skapelse. Den helige ande bör förändra oss inifrån. Jag har pratat mycket om detta. Då ska jag läsa för er första Korintherbrevet 6:12-20 som handlar just om den heliga andes tempel. Alltså vi troendes kroppar. Allt är tillåtet för mig, men allt är inte nyttigt. Allt är tillåtet för mig, men jag ska inte låta något ta makten över mig. Maten är till för magen och magen för maten. Men Gud ska göra slut på dem båda. Men kroppen är inte för omoral utan för Herren och Herren för kroppen. Gud har uppväckt Herren och genom sin makt ska han uppväcka även oss. Vet ni inte att era kroppar är delar i Kristi kropp? Ska jag ta delar av Kristi kropp och göra dem till lite mer och göra dem till ett med prostituerats kropp? Verkligen inte. Eller vet ni inte att den som förenar sig med en prostituerad blir enda kropp med henne? Det heter, de två ska bli ett kött. Men den som är förenad med Herren är en ande med honom. Fly sexuell omoral. All annan synd som en människa begår är utanför kroppen. Men den sexuellt omoraliske syndar mot sin egen kropp. Eller vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga ande som bor i er och som ni har fått av Gud? Ni tillhör inte er själva, ni är köpta till ett högt pris. Ära då Gud med er kropp. Jag fortsätter med andra Petrusbrevet 2:20-21. Om det har lärt känna vår Herre och frälsare Jesus Kristus och kommit undan världens smitta, men sen återigen låter sig snärjas och besegras av den, då blir slutet värre för dem än början. Det hade varit bättre för dem att aldrig ha lärt känna rättfärdighetens väg än att lära känna den och sen vända sig bort från det heliga budskap som har anförtrotts dem. Andra Petrusbrevet 2:20-21. När Petrus skriver då, om de har lärt känna vår Herre, så kunde det hänvisa antingen till de falska lärarna, till de instabila troende som var nya i sin tro, och som de falska lärarna försökte locka till sig, eller till båda. Men på grund av sammanhanget i helheten i det här kapitlet så verkar det som att Peter vände sig till de falska lärarna här. Och hela det här stycket handlar ju om fördömande av falska lärare dessutom. De hade identifierat sig med ortodoxa troende och hade undkommit korruptionen i världen. Ändå vände de sig bort från denna tro och blev återigen förvirrade och övervunna av det korrumperade samhälle där de bodde i. Ett omoraliskt och genomkorrumperat samhälle.
totalt bortkopplat från Gud. De falska lärarna hade ju då lärt sig om Kristus och hur de skulle kunna rädda, men sedan förkastat sanningen och återvänt till sin synd och börjat vandra i världen igen. Det allvarliga var ju då att de äventyrade också sina följare som valde att lyssna på deras lögner och uppmuntrade dem att gå med i sitt avfall. De ledde dem in i synd. Och Petrus skrev ju då att dessa människor har det sämre i slutet än vad det var i början, eftersom de förkastar den enda vägen ur synd, den enda möjliga vägen ut till frälsning. Det var som att om en person som sjunker i kvicksand vägrar och ta emot ett rep som kastas ut till den här personen för att kunna rädda sig. Den som vänder sig bort från Kristus, vägrar ta emot repet och väljer bort sin enda flyktväg, sin enda väg till räddning. Men Peter gick faktiskt ännu längre. För det hade varit bättre för dem att aldrig ha känt rättfärdighetens väg än att efter ha känt till det, vända sig tillbaka från det heliga budet som överlämnades till dem. Dessa människor hade varit bättre av att aldrig känt sanningen än att veta sanningen och medvetet kränka den. Peter erbjöd en jämförelse, inte ett alternativ mellan de två. Han sa det att okunnighet är bättre än avfall, eftersom den som fortsätter i självbedrägeri faktiskt vägrar faktiskt Guds hjälp och förlåtelse. Och när det gällde de falska lärarna så kränkte de inte bara det, utan de lärde andra dessutom att göra det. Och lärde andra fel väg. Vilket gav dem ett ännu större ansvar. Och vi kan ju dra oss till minnes vad Jesus själv sa om detta i Markus evangeliet 9:42. Han sa så här: den som förleder en av dessa små som tror på mig, för honom vore det bättre att få en kvarnsten hängd om halsen och bli kastad i havet. Det är alltså oerhört allvarligt att förleda och vilseleda Guds barn. Om man har känt sanningen, om man har vandrat på ljusets väg, men vänder det tillbaka in i världen och i mörkret. Ett barn då som inte följer sina föräldrar av okunnighet om reglerna har det ju mycket, ja, mycket bättre än ett barn som medvetet på grund av egen vilja, att på egen vilja gör fel och misslyckas. Jesus han talade också om ödet för dem som medvetet vänder sig bort ifrån sanningen. Nej, då var det återigen när han talade med de religiösa ledarna, de religiösa judarna på sin tid. Då sa Jesus så här i Matteus evangeliet 12:43-45. När en oren ande har farit ur en människa går den genom ökentrakter och söker efter en viloplats. Men finner ingen. Då säger den: jag vänder tillbaka till mitt hus jag lämnade. När han kommer och finner det ledigt och städat och snyggt går han och hämtar 7 andra andar som är ännu värre. Och de går in och bosätter sig där. För den människan blir slutet värre än början. Så kommer det också att bli för det här onda släktet. Och troligtvis hade de här lärarna då varit en del av kristendomen, de här falska lärarna. Men på något sätt hade de inte blivit födda på nytt. De kanske hade tagit emot Kristi budskap som på ett akademiskt sätt. Bara med sinnet, jag vet inte. Men aldrig, det hade aldrig tagit emot med hjärtat. Det finns undervisning i den tidiga kyrkan som visar att de kände igen några som påstod sig vara troende, men som inte var återfödda. Vi kan börja med andra Korintierbrevet 13:5. Pröva er själva om ni lever i tron. Granska er själva. Eller vet ni inte
med er att Jesus Kristus är er. Om inte så består ni inte provet. Andra Timoteusbrevet 2:18-19. Som har kommit bort från sanningen. De vänder upp och ner på tron. För vissa när de säger att uppståndelsen redan har ägt rum. Men Guds fasta grund består. Och har detta sigill. Herren känner de sina. Var och en och var och en som åkallar Herrens namn. Ska hålla sig borta från orättfärdighet. Första Johannesbrevet 3:7-8. Kära barn, låt inget förvilla er. Den som gör det rätta är rättfärdig, liksom han är rättfärdig. Den som ägnar sig åt synd är av djävulen. För djävulen har syndat endast från begynnelsen. Men Guds son har uppenbarats för att göra slut på djävulens gärningar. Och det är ju så. Det här är enda vägen ut ur slaveriet från synd. Vilket man är i. Om man inte har valt att följa Jesus Kristus som sin frälsare. Och vänder om sitt liv. Slutar att synda. Medvetet synda. Aposteln Johannes, han skrev, de gick ut från oss men de tillhörde inte riktigt oss. Ty om de hade tillhört oss skulle de ha stannat kvar hos oss. Men deras väg visade att ingen av dem tillhörde oss. Vi kan läsa då i första Johannesbrevet 2:18-19. Där, fel, 2:18-29. Där Johannes skriver av antikrist och antikristerna. Det finns alltså flera antikrister, inte bara en antikrist. Så här skriver första, eller John då, eller Johannes. Kära barn, den sista tiden är här. Och liksom ni har hört att antikrist ska komma, så har redan nu många antikrister trätt fram. Av det förstår vi att den sista tiden är här. Det har gått ut från oss, men de tillhörde aldrig oss. Hade de hört till oss, skulle de ha varit kvar hos oss. Men det skulle visa sig att alla inte hör till oss. Ni har en smörjelse från den helige och ni har alla kunskap. Jag har inte skrivit er för att ni inte känner sanningen, utan för att ni känner den och vet att ingen lögn kommer från sanningen. Vem är lögnaren om den som förnekar att Jesus är Kristus? Den är antikrist som förnekar fadern och sonen. Den som förnekar sonen har inte heller fadern. Den som bekänner sonen har också fadern. Låt det ni har hört från början förbli er. Om det ni har hört från början förblir er, kommer ni också att förbli i sonen och i fadern. Och detta är vad han själv har lovat oss, det eviga livet. Detta har jag skrivit till er med tanke på dem som försöker förvilla er. Men smörjelsen som ni har fått av honom förblir i er. Och ni behöver inte någon som undervisar er. Hans smörjelse undervisar er om allt. Och den är sanning och den är inte lögn. Förbli i honom som den har lärt er. Ja, kära barn, förbli nu i honom. Så att vi kan ha frimodighet när han uppenbarar sig. Och inte behöver stå där med skam inför honom när han kommer. Och ni vet att han är rättfärdig. Så inser ni också att var en som gör det som är rätt är född av honom. Första Johannesbrevet 2:18-19. Ja, då har vi lärt oss då att det finns då många antikrister i världen. Det pratas ju ofta som antikrist ska komma. Men alla som förnekar Guds son och förnekar är betraktas som antikrist, säger Johannes här. Det var intressant. Den är antikrist som förnekar fadern och sonen. Och förnekar man fadern och sonen och väljer bort att ta emot Jesus Kristus som sin frälsare och vända om sitt liv, då är man antikrist. Visste du inte om dig själv kanske?
Troende som då vänder sig bort från sanningen befinner sig dock i en mycket farligare situation än den som aldrig vet har förstått sanningen. Därför att troende som vänder bort ifrån sanningen har förstått, har sett ljuset men har själva av egen fri vilja då valt att återvända till mörkret. De gick från rättfärdighetens väg. Och det står då i Matteusevangeliet 21:32. Johannes kom till er på rättfärdighetens väg och ni trodde inte på honom. Men tullindrivarna och de prostituerade trodde på honom. Och trots att ni såg det, ångrade ni er inte senare och trodde på honom. Här handlar ju då om att de gick från rättfärdighetens väg och vände sig bort från det heliga budet som överlämnade till dem. Med hänvisning då till Kristi lag, kärlekslagen. För att de hade den här känslan inom sig. Känslan av frihet. Och det är den här känslan som Satan planterar in i folk. Det jag har pratat om när jag inledde den här videon. New Age och allt det här. Det här är den här känslan som Satan planterar in. Du behöver ingen Gud. Du behöver inte någon frälsning. Du har all kraft i dig. Du är fri. Gör vad du vill. Det är det här, mina vänner, som leder miljarder människor direkt ner i helvetet. Och man insåg detta redan i den tidiga kyrkan att då avfall är en hemsk synd. Att bli döpt i namnet Jesus Kristus och sen vända sig från tron, det utgjorde den oförlåtliga synden i den tidiga kyrkan. Det innebär att man vänder tillbaka från Gud att inte återvända. Således så skrev Peter de här fantastiska orden att det skulle vara bättre på att aldrig ha känt Guds sanning än medvetnet. Blasfemi heter det på engelska, jag vet inte. Häda hans ord, kärlek och förståelse genom att förkasta dem. Vi kan läsa i Hebreerbrevet 6:4-6. Det som en gång har tagit emot ljuset och den smakat den himmelska gåvan, fått del av den heliga ande och smakat Guds goda ord och den kommande världens krafter, men sedan avfallit. De går det inte att föra till ny omvändelse, då de själva korsfäster Guds son på nytt och hånar honom offentligt. Hebreerbrevet 10:26-27. För om vi fortsätter att synda med vett och vilja efter att ha fått kunskap om sanningen, då finns inte längre något offer för synderna utan bara en fruktansvärd väntan på domen och en rasande eld som ska förtära motståndarna. Och avslutningsvis då, kära syster och bror, om du känner dig avskräckt, om du känner dig frestad att sluta vandra på rättfärdighetens väg i ditt liv, och springa med istället i det lopp som världens människor springer. Loppet direkt till helvetet. Så vill Gud att du ska komma tillbaka till honom. Han överger dig aldrig. Han lämnar aldrig din sida. Jesus Kristus lämnar dig aldrig. Han går med dig. Och han går igenom det du går igenom. Vid din sida. Han vill bara att du ska komma tillbaka. Så till dig då som känner att du är på väg bort ifrån tron. Ska jag säga till dig så här. Studera Guds ord. Hitta en kristen vän som kommer att lyssna på dig. Be tillsammans. Studera Bibeln. Hitta dig två eller tre andliga tränare som är erfarna kristna. Så kan hjälpa till då att hitta, så att du hittar dina mål med din kallelse i livet. Och hjälpa dig igenom den förvirringen och de tvivel du lever i med. För det finns en väg ut ifrån det här. Ibland tar Gud själv ut den på en vandring i ödemarken. För att han vill att man ska växa i tron på honom. För när man väl kommer ut ur ödemarken på andra sidan så har man förvisso gått igenom en prövning. Men man har samtidigt vuxit i tron.
Ibland är det Satan som har lyckats påverka ditt sinne och få dig att tvivla på det du vet innerst inne i dig själv, eftersom du har en ande skapad av Gud Fader inom dig, är sanningen. Sanningen, den finns, som du vet, i Guds ord och i namnet Jesus Kristus. Det är där det nya livet börjar. Alla andra alternativa livsstilar leder till evig död och helvetet. Tack så mycket.